Ofta vände sig bängen om och sa: hur ser det ut på reprisen ikväll? Ekvall! Hur ser det ut på reprisen? Där jag vet ju inte, för att ja, han trodde att jag hade en tv i huvudet på något vis. Är det straff? Är det straff? Ja, jag vet inte. Är det tvåa? Är det tvåa? Så det var ju mycket sånt han frågade mig. Han vände sig om och ville ha reda på saker och ting. Så att, och det hände ju, jag ska inte nämna några spelare, men ibland hände ju att de vände sig om och frågade mitt i matcher och sådär. Det var ju som sagt, de var ju överlägsna om det fanns en bra ställe att gå ut på. Sådär.